Hej, tjena, hur läget? This is Welsh ASMR 82. Hey, how you doing? Den här videon är en trigger video på svenska. Jag har en bok. Det är en svensk bok, en guidebok. Eftersom jag vill läsa lite på svenska också. Såg dig och jag tänkte det är perfekt för en video ASMR. Gillar du det? Det är lite scratching sounds, eller hur? Det ser lite som havet. Eller hamnet. Om du är i hamnet. Och du kan lyssna på havet. Resultater från Europas ligger från Frankrike. Danmark.
lyssnar på en video som jag har gjort med fotbollsresultater i Sverige. Jag visste inte att häcken är först i ligan i allsvenskan. Det vore bra om skulle de vinna. Hur mycket matchen finns det nu till slutet? Jag vill att personen pratar lite också. Och det är jag kan inte hitta ofta. Och det är mycket viktigt för mig. Jag verkligen ligger gillar om video med någon som pratar. Det är inte så viktigt för mig om de pratar lite på soft spoken eller whispering. Jag lyssnar. Säga till mig om du gillar eller inte. Jag gillar göra nya saker.
första gången att jag har provat den här. Så jag skulle vilja ha feedback. Tack. Jag kommer att laga mat efter den här videon. Eftersom jag kan inte göra mer videos. Magen kommer att prata. Okej. Nu dags. Ja, jag vet inte. På engelska. Så jag kan inte säga vad det är på svenska. Men det är också lite scratching sounds för dig. Jag har ingen idé. Inget idé. Jag vet inte vad det är. Box.
Personligt. Videon. Och jag hoppas att jag har inte har sagt någonting fyllt på svenska, eftersom jag bara pratar lite svenska. Tack så mycket för ditt stöd. Skriv en kommentar. Och hejdå, vi ses.